Regeringen och Sverigedemokraterna har kommit överens om att det är dags att stänga ett kapitel för att påbörja ett nytt när det gäller den statliga barn- och ungdomsvården i Sverige. Det här är ju en vård som ska vara räddningen för de barn och unga som är utsatta, särskilt utsatta i vårt land. De har blivit negligerade. De har blivit förbisedda alldeles för länge och av alldeles för många regeringar. Alla som har följt med i nyhetsrapporteringen vet ju hur läget ser ut idag. Och de problem som vi har sett på den myndighet som idag heter SIS, där barn och unga med de absolut största vårdbehoven är placerade, de är stora och de är många. Det är rymningar, det handlar om grovt våld, sexuella övergrepp och gängrekryteringar. Det här är saker som förekommer i allt för hög utsträckning idag på dagens SIS-hem. Jag reser runt mycket i landet och jag har besökt många av våra SIS-hem.